Tjena kompisar, välkommen till den andra delen utav Paris. Jag ska nämna här mitt badrum och ni ska fånga med på hela resterande delen utav min resa i Paris. Vi håller på att fixa mig för en liten dejt. Jag kom ganska nyligen hem från jobbet och jag hade inte så mycket smink, så jag ska sminka på mig lite. Jag har betfina öringen, mitt hår får vara så här. Alltså vi ska bara gå på en drink och jag ska sminka mig lite. Det ska bli så sjukt kul att få ta med er på den här Parisresan, för att alltså jag kan med handen på hjärtat säga att det är typ den sjukaste resan karriärsmässigt liksom. Det kommer vara lite som att jag berättar en story för er. Jag kommer klippa in klipp medan jag står här och sminkar mig. By the way, en viktig grej när man går på dejt tycker jag ju att lukta gott. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men jag har ju använt mig av Ariana Grandes Cloud parfym. Antalet personer som skrev till mig, alltså ni som kollade på det här, på DM och bara, alltså är den så god som du säger? Och jag bara, ja den är det, alltså beställ hem den. Sen skrev ni till mig bara, alltså den luktar verkligen så brutalt gott som du säger. Kommer ni ihåg det att jag sa att jag var på en annan dejt och att killen bara, gud du luktar så gott, vad är det du har på dig? Det är nämligen så att det här är hennes via. Pink Cloud. Det roligaste är att jag har matchat så här mina örhängen och smycken med parfymen. Och när jag säger det att alltså jag använder Cloud parfymen alltså varje dag. Till och med alltså chefen frågar mig bara, vad är det du har på dig för parfym? Jag bara, Ariana Grande Cloud. Alltså den är beroendeframkallande. Flaskan är så söt och jag ska självklart sprida på mig lite. Alltså jag har två utav den här, så att jag har redan använt den. Det här är min andra. Man bara lagom besatt liksom. Men man ska alltid spraya bort den, jag kommer absolut spraya på mig mer sen. För mig luktar den beroendeframkallande, men om jag ska berätta vad den faktiskt luktar så är det en varm, söt och kryddig doft. Den är liksom drömmig och rosa känsla. Ni vet att man bara hoppar in i en värld och man vill vara den tjejen som kommer in i ett rum, så man bara, who's that girl? Det är tjejen som bär Pink Cloud. Och jag kan inte sluta, alltså. Jag kan inte göra annat än att rekommendera, och då är jag väldigt, väldigt, väldigt pick med dofter. Och antalet komplimanger på gatan av vänner, kollegor, chefen, alla frågar. Det går bra nu. När jag på mig den här parfymen har jag aldrig fått så mycket frågor och komplimanger när jag får mig Cloud. Så glöm inte att klicka in länken i beskrivningen där det ligger länkat. Jag håller på att sminka på mig här nu, jag vill inte vara för sminkad. Jag vill inte vara för sminkad eftersom att det är en vardag, men bara lite så här, lite fräsch. Och medan jag står här och fortsätter sminka mig lite ska ni få se min andra dag i Paris, och de klippen kommer här. God morgon hörni, välkomna till Paris vlogg del 2. Jag håller på att fundera på vad jag ska på mig idag för pressdagen. Jag ska ha klackar, så om jag har den här outfiten, älskar den här outfiten. Det är jättesnygga jeans, jag ska komma lite närmare så ni får se. Sådana här jeans med blond detalj, det är ett set. Och sen så har du den här jackan, jag skulle bara knäppa den så här. Jag har rullborstat mitt hår lite grann så vi får se hur länge det här håller. Men ska jag ha det här så kommer jag ha de skorna. Men det är bara det här blåa som kommer synas, jag tror att det kan vara ganska snyggt. Eller så har jag det här setet som jag ska sätta på mig lite snabbt för er. Kom ihåg. Outfit nummer ett, okay. Sen har vi klänning nummer två, som har världens finaste bowdetalj som jag också kan twista. Jag testade nämligen det och det var snyggt också. Och det här är då den matchande tweedjackan. Jag älskar tweed. Så det här är outfit nummer två, om jag har en så. Det här är väldigt gulligt med mina Chanel flats som jag tar med mig. Jag älskar att klänningen har fickor, det enda är att den är lite stor. Jag ska visa hur det ser ut om man twistar den. Jag ser ju obsessed med den klänningen, den är så fin. Jag tror kanske att det är så här jag ska ha. Det här känns ju väldigt on-brand för Lovechack, jag tycker att den är så himla fin. Och sen med jackan, jag måste ta av den här lappen jag har på. Jag tror att det blir det här, för det känns lite mer kul för press day. Och sen så kan jag spara den outfiten till någon annan dag. Nu åker vi till The Ritz, jag ska köpa en kaffe på vägen. Jag ska gå till ett boulangerie, eller ett litet kaffe. Och köpa en liten kaffe. Så nu är det bråttom, häng med. Då går vi här, jag försöker få reda på ett kafé. Jag försöker leda efter ett mysigt litet boulangerie. Sen börjar jag, alltså det är sol hörni. Det har stått att det ska vara skitväder i Paris varje dag vi är här. Och så är det sol. Och jag är helt överlycklig. Sol. Jag vet att alla säger att kaffet i Frankrike är mycket bättre. Och jag måste, jag kan inte göra annat än hålla med. Här är vi i Eiffeltornet. Här går jag, där är Louvre. Det är en så jäkla fin dag. Här ser ni dagens outfit, men jag ska ju byta till klackar, men jag har mina
Ballet flöt sig faktiskt slingbags. Okej, okay, nu skriver min chef till mig så jag måste gå. Hon har precis landat så att nu ska jag äta. Hi, what's your name? Hi, my name is Daria. Where are you from? Ukraine. Ukraine. What do you like about your outfit? Because it's incredibly pink. Hi, hey, what's your name? My name is Sarah Kayla and I am in the Love Shack Fantasy Red Sea. Do you have a favorite piece from the collection? Ooh, you know what? The beaded crop jacket. Oh, can you show me? Yeah. I'm taking it. Yes. If this is not Paris, Audrey Hepburn, Grace Kelly, all in one. I don't know what it is. It's amazing. What's your name? Grace. Where are you from? Italy. Italy? Yeah. What do you like about your outfit? I love this color. Yeah. I love the training skirt. So flawless. It's just so cute. You look amazing. Do you have a favorite piece in the collection? I mean, I honestly love the white dress with the mini bows. Oh my god. It's so gorgeous. It's super chic. Do you have a favorite piece in the collection? I think it has to be pretty on the white dress and the bow. Yeah. Oh. Sen efter pressdagen och showroomet så hade vi då vår middag på Caviar Caspia. Under den här middagen så var ju fokuset på Love Shack eftersom att det var deras event. Och därför kunde inte jag ju filma så mycket för eget bruk, för det hade ju varit lite konstigt. Men jag kan berätta för er att vi satt där, alltså en grym grupp tjejer. Alla var så gulliga, det var väldigt intimt, det var väldigt liksom urvaligt av folk som skulle hänga med. Ni vet hon, VS-modellen Alessandra Brossia. Vi satt och tog en drink med varandra och hon var så trevlig, hade så kul. Hon var där utav en slump, för det här var ju under Fashion Week, så alla var verkligen på Caviar Caspia när vi var där. Vilket var så kul. Jag hade ett jättefint tal för Rebecca. Jag har ju kommit henne väldigt, väldigt nära liksom. Jag tycker att hon är helt underbar. Hon är så otroligt generös och så otroligt inspirerande. Så de få klippen som jag tog, de kommer här. So before I answer that question, I really want to say I'm so proud of you and thank you for bringing us all here and meeting all of one another, because without you we wouldn't meet one another. Yes. So that's the first trip. We love you, Rebecca! Thank you. Vi är på Caviar Caspia. Hon är VS-modellen Alexandria. Vi satt och pratade med henne, tog en sick och hon ska komma till dig. Det var mat. Jag filmar lite för sent, tänkte jag filma. Det är en, alltså, fet vibe. Yeah, no, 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 no. Like, what do you say? Efter middagen gick vi till Kost där jag tyvärr inte filmade. Och sen dagen efter det, hörni, då var det ju så, innan jag åkte till Paris, min mamma jobbar som arkitekt, så hon hade skickat mig så här. Hon tycker det är väldigt kul med museum och grejer, då hade hon skickat mig, en länk på Dior museumet och bara, om du får lite tid över, gå hit. Och jag bara, alltså, bror, jag kommer inte få tid över på den här resan. Alltså jag skojar inte när jag säger att jag somnade typ vid 2 varje kväll, gick upp vid 6. När jag kom hem så jobbade jag lite, alltså på kvällen, efter jag varit ute och festat och ätit middag och varit i dem hela kvällen. Och morgonen gick upp och redigerade, samlade allt content, alltså jobbade återigen innan jag träffade dem igen. Men jag hade ju så kul så det gjorde ingenting. Men den dagen i alla fall så började vi med lunch på Verdom, som är restaurangen på The Ritz. Där vi satt med en av de mäktigaste männen som precis hade varit på Chanel-showen. Han bodde på hotellet, berättade att han träffade Anna Wintour på lunch. Men jag satt och hade lunch då dagen efter. Och så kom han och satt sig med oss och berättade om Chanel-showen. Och så satt vi där, drack lite mimosas, åt lunch. Och sen då efter det så säger Rebecca, hon bara, gud, jag har verkligen velat gå på det här Dior-museumet. Och notera att jag tror att det här är typ en lördag eller någonting. Så att det var ju liksom, alltså ni kan ju tänka er, lördag under Fashion Week, Dior Museum, det finns ju inga biljetter. Concierge Service löser då VIP-biljetter till oss. Så vi rullar upp där, en kille möter upp oss i kostym. Han kommer ut, hämtar oss, alltså det är en mils lång kö. Okej, mil.
några hundra meter sådär. Han tar in oss på museet och gör oss en privat visning och berättar historien bakom allt och haute couture. Men det sjukaste av allt var att efter touren, på grund av att Rebecca stannat mycket på The Ritz, så har vi bra kontakter liksom. Då får vi gå till Christian Diors egna lägenhet och kontor som de hyr ut, som inte öppet till the public. Man får inte ta en enda bild, man får inte filma, man får inte göra någonting. Kostar typ en 500 000 att sova där om natten. Vi fick gå in där och få en privat visning utav det och även gå in där haute couture är, där de gör, jag tror det är 150 klänningar om året, om ens det. Det fick jag tyvärr inte film, men de klippen jag fick ifrån Dior museet kommer här. Louise, what are you wearing? I'm wearing the new spring cap. Gorgeous. With a new spring cardigan. So cute. Sticks out. Toe-time jacket. If you think about a fairy tale and the dress you want to get in, that's haute couture. It's the most French thing you can wear on your skin. Only handmade, only here, only you can wear it. Unboxing av min nya blush som jag fick från Charlotte Tilbury. Ser ni att det kommer ut färg där? Så, härligt. Oj. Fint. En annan grej var att vi besökte en av de department stores som hade köpt in La Roche-Posay. Jättefin butik. I mitten av Paris som heter Misha. Och där var vi och de klippen kommer här. Sen efter det var vi på marknaden där min chef samlade på vintage. Och hon åkte på de här resorna alltså i flera år. Och plockat på sig hur mycket vintage och china och allting för att kunna bygga de här kollektionerna. Det är så mycket storytelling bakom kläderna och bakom företaget. Och jag fick hänga med på den här marknaden och de få klippen kommer här. By the way, sjukligen såg jag bland spören ifrån Shenseido. Det var min kompis Sabina som tipsade den. Alltså jag är besatt. Sen, den absolut kanske sjukaste upplevelsen var då dagen efter. Då börjar med att hon ska på ett event där jag är den enda som är hennes plus ett. Vi går dit. Det är för att fira att hennes kompis har släppt en app. Och där är även covered utav Vogue och BFA och alla. Så jag får min bild dagen klippa in den bilden här. Sen efter det var hon bjuden på en jätteintim middag som hölls på The Ritz. Av Neiman Marcus, där Jack Musk skulle få ta emot sitt pris. Och det här var en jätteintim middag. Det var 75 personer, de absolut mest framgångsrika och duktiga människor inom fashionvärlden. Och hon fick ju inte ta med sig någon plus en. Jag gick med in där. Hon är ju så generös och så gullig, så var helt dressad i Love Shack, kände mig så fin. Fick komma med på Neiman Marcus eventet. Återigen fick min bild tagen utav Vogue. Alltså det var bara så, det var bara så otroligt sjukt. Och de klippen kommer här. So cute! Det här är kvällens look. Alltså jag har varit på Neiman Marcus. Alltså Jack Musk designen var där. Alla var där. Det var liksom, nu är jag sminkat om lite. Jag var osminkad på eventet. Jag kände mig faktiskt så chic. Och det här är allting i Love Shack. Jag besessar den här klänningen. Jackan, bowen. Och nu ska vi till sviten. Alltså livet känns lite för sjukt just nu. Alltså jag får glömma hur det har sett från armen. Det känns bara som att allt magiskt bara händer. Och nu kan jag faktiskt visa er lite hur det ser ut här. Bra. Vi ska till Hotel Kost idag som ska bli så trevligt. Jag älskar Hotel Kost. Vi har varit där 3 dagar i rad nu liksom. Mamma. Det här är alltså vårt showroom. Och nu ska jag bara sminka på med det sista. Så här ser ni ut. Alltså den här klänningen är så magisk. Jag önskar att ni kunde se den lite bättre. Om jag ställer upp er där. Här är klänningen. Alltså kolla vilken. Alltså. De är jackorna man på det. Alltså. How are you? What are you doing? Oh, it's a video. How are you? I'm great. Emily. Hi. Rebecca and Brooke. Iconic. So iconic. Sen hade vi frukost på The Ritz med några modeller för att vi skulle vibechecka dem lite innan vi skulle shoota dem. Satt i Marie-Louise-salen bredvid Anna Wintour, hade frukost, åt croissanger, åt massa frukost, drack kaffe, drack mimosas och hade det så trevligt.
Nu sitter jag här, alltså förlåt att jag varit så dålig på vlogga. Alltså det här har varit den sjukaste resan. Det har varit så kul, alltså jag, saker och ting jag fått vara med om. Alltså hur kul vi har haft det. Jag och Rebecca liksom bara så bra vänner. Alltså det är så kul, att det är så otroligt kul att vi jobbat tillsammans. Hej dagens outfit. Just nu sitter jag på The Ritz patio. Alltså kolla på det här. Det är 11 grader och strålande sol. Jag har druckit en mimosa. Och igår, jag ska klippa in lite klipp. Igår var hon bjuden till Neiman Marcus eventet. Hon hade ingen plus än, men jag fick hänga med ändå. Och sen tog de bild på mig till Vogue. Och sen var vi på ett annat event innan när de också tog bild till mig på Vogue. De bara, det är din tur, jag vet att du vill ha en bild på dig. Sen stannade de mig på eventet och bara, snälla får vi ta mer bilder på dig. Och jag bara... Jag var liksom såhär chickt, lite osminkad. Alltså jag hade såhär foundation och läpparna och läppglans. Men jag kände mig såhär Parisian chic. Och så var jag helt dressad i Love Shack. Och alla var så gulliga. De gjorde mig så fin. Jag kände mig verkligen såhär. Jag kände mig så fin. Jag ska visa er min outfit. Men nu sitter jag i alla fall här på Verdom. Som är restaurangen i The Ritz. Och jag sitter här och jobbar nu. Jag håller på att samla allt content och se hur det blir. Och så ska vi lägga upp det. Och sen ikväll ska vi på middag. Igår var vi på kost. Det är typ såhär 2:30 på natten, alltså. Det här är så trevligt, hörrni. Jag är så otroligt tacksam, jag är så otroligt, otroligt tacksam. Liksom allting som jag någonsin har drömt om när jag var liten, alltså allting får jag uppleva. Och det är verkligen helt otroligt. Här ser ni dagens outfit. Jag älskar de här byxorna. De heter Adams Pants. De launchade ganska nyligen. Alltså de är så snygga. Och den här korsetttoppen är också jättesnygg. Så nu är det mitt Chanel-halsband, löringen som jag har på. Men ni kan se. Nej, min lilla Chanel-bag. Och ett par skor, Givanto Rossi. Det här är deras vackra badrum. Alla deras roliga fun fact, alla deras kranar är svanar. Så här är dagens look. Nu ska vi gå och jobba. Sen efter det var vi på middag på Maxims där Louis Vuitton hade sin show. Och vi hade det så kul, de klippen kommer här. Klockan är officiellt 2:30. Jag kom precis hem, jag var på middag. Jag har tagit ut mitt hår så jag ser verkligen splitsparen galen. Tror ni inte att jag behöver prata med en agent då från New York? För deras tid är ju normal, men våran tid är inte normal. Jag är så skittrött för att bara sova och bara... En av modellerna har de här sociala profilerna som jag ska köpa imorgon. Hon har en agent och hon ville prata med mig nu och jag bara... Alltså jag är så trött nu. Men vi har haft så kul. Jag måste gå på Louis Vuittons fest. Det ska bli galet. Alltså, den här resan, den bara pikar. Sen hade vi då shootid. Jag fick vara äran och var jättedelaktig av att vara såhär creative director. Men världens gulligaste modell. Jag har träffat så mycket nya vänner. Jag har träffat så mycket vänner. Det har bara varit helt magiskt. Vi shoppade på Chanel. För att köpa skor specifikt till den här shooten. Så den shoot, de klipper för shooten kommer här. Dagens outfit är lite annorlunda än de 10 dagarna. Jag älskar den här jackan, jag gillar hur den är cut. Och sen är det mina diamantringen, mina slingbriller och de här byxorna. Som är jättefina, de är lite stora men de är jättefina. Where are we going guys? Where are we on the way to? Chanel. What are we gonna do at Chanel? Five things. And what's happening today? Photoshoot time. Photoshoot. We're walking into the wall. They're so fun. They're really fun. Woo! Only way to do a shoot. Woo! Okay, idag var vår sista fulla dag. Idag hade vi alltså shoot här i hotellet och vi var i deras Imperial Suite. Och den här sviten är liksom den absolut finaste sviten på The Ritz. Det kostade nästan 500 000 om natten att sova där liksom. Det här var ballongerna vi hade, så vi hade de här. Så det är världens gulligaste tjejer som bor i New York. Som jag kommer hänga jättemycket med nu när jag kommer tillbaka. Och nu vill jag bara packa upp. Och Rebecca bara, du måste på den här ikväll. Den är så fin. Alltså hur snygg är inte den här? Så den här ska jag på mig ikväll. Och det här är det sista ni kommer se utav den här sviten för den här gången. Alltså, dröm är... Så drömmigt. Jag har alltid haft en grej att jag aldrig trodde att jag skulle tycka om sniglar. Så jag har aldrig ätit hela mitt liv. För att jag, alltså jag får panik av tanken efter att äta en snigel. Men här kommer klippet med min första snigel. First snail of my life. Very exciting. I'm a little bit scared. Oh. Okay. Ah! Ah!
Okay, sorry, it's okay, ladies. You ready? Jag var otroligt, otroligt tacksam. Hela den här resan har varit alltså brutalt sjuk. Jag har jobbat stenhårt, men jag har haft så otroligt, otroligt kul. Jag är så otroligt, otroligt tacksam. Sen på min lip liner för att min Kaja är slut. Så det här är Charlotte Tilbury lip sheet. Och sen såklart tar jag min lip maximizer från Too Faced. Och nu är sminket klart. Jag tänker att det blir jättebra. Det har varit ganska simpelt. Men jag berättar mer om min dejt i nästa vlogg. Glöm inte att kika in Pink Cloud i beskrivningen. Och jag hoppas att min dejt tycker att jag luktar helt ljuvligt. Den ligger länkad i beskrivningen. Och tusen, tusen tack för att ni har tittat på den här vloggen. Vi ses igen i nästa. Jag är redan där på att filma nästa vlogg. Vi ses då. Puss!